Vad vill du köra? Du får bestämma helt själv. Det gör du aldrig annars. Så att det är jag. Snabba lugn. Det är bara för att de gapar och de som vill ha lugn. De vill... Vi tar det snabbt, jag vill ha snabbt. Jag tänkte annars mycket. En sista dansordning. Stort hjärtligt om! Här kommer den, en sista dans.